Hej, nu är vi Pulsen vid Åkersberga. Jag skulle bara berätta här angående när jag berättade om här, han som har 1500 för en borrmaskin med laddare och batteri på marknaden vi var på. Och du kan tänka vad tycker jag att det är värt då. Först skulle jag inte vilja ha så där gammalt, så att du vet att det är gammalt med van. Köper du hellre nytt, hellre enkelt och nytt. Men 500 kanske. Vet inte hur gammal batteri var i och för sig. Inte 1500 fan. 500 känns mer rimligt. Men jag skulle inte ens ner det heller knappt. 300-400 kanske. Okej. Okay. Hej då.